Bomb B. Exakt samma som förra gången, exakt samma, det är så bullshit. WHERE THE FUCK ARE YOU AIM, BITCH?! Jag tror att han med bomben är här. Det är en M4A för det är Griffin där om någon vill ha. Nej, vad jag köpte inte alls den här. Köpte ni fan inte ens. Ja, jag vet. Jag springer vinkel. Underground 2. Jävlar. One jungle. Oh, nice. Connector city. And set the spawn. Set the spawn. Nice. And jävla nice. Vilken jävla klapp. Fuck, vad nice. Fyra pers!